Torsdagen den 18 maj 2017 meddelade det svenska fotbollsförbundet under en presskonferens att man beslutat sig för att ställa in matchen mellan IFK Göteborg och AIK efter försök till matchfixning. Efter presskonferensen valde IFK Göteborgs sportchef Mats Gren att öppet kommentera händelsen för Göteborgs-Posten, där han berättade att det var en målvakt i AIK som skulle ha blivit närmad av personer som ville att han skulle underprestera i matchen, och kritiken efter Mats uttalande lät sig inte vänta, utan både fans och polis var öppet kritiska mot Mats Grens beslut att så lättvindigt nämna spelaren. Kritiken övergick sedan i att allt fler fans började kräva Mats Grens avgång som sportchef, något som Mats själv förklarar i Studio Allsvenskan tog väldigt hårt på honom. Hela den grejen var ju en väldigt olycklig situation som jag egentligen inte vill gå in i detaljer på. Men det var väldigt olyckligt att det blev sagt, säger Mats Gren i veckans Studio Allsvenskan och fortsätter: jag brukar ju kunna borsta av mig sakerna ganska så bra, men jag får nog lov att säga att just den dagen så var det väldigt nära på att jag sa nej, är det verkligen värt det? I veckans andra avsnitt av Studio Allsvenskan hittar vi förutom gästen Mats Gren, programledare Marcus Birro, sportchef Henrik Eriksson och sportreporter Filip Don Giorgio i studion på Nyheter 24. I spelaren ovan kan du se hela avsnittet med Mats Gren. Och tittar du cirka 46 minuter in i programmet så kan du höra när Mats berättar om när han nästan lämnade jobbet som sportchef för IFK Göteborg. Studio Allsvenskan finns även som podcast. Lyssnar du hellre via Ökast, då hittar du den här. Missa inte eftersnacket på Facebook. Ansök om att bli medlem i gruppen Studio Allsvenskan här. Du kanske även är intresserad av Därför är Djurgården bättre utan en grinig Kim Källström, Björn Westström. Därför spelar inte Stefanelli. Har det tufft just nu, Björn Westström. Jag är trött på att komma tvåa. Det är vidrigt. Glöm inte att ladda ner vår app för att få full koll på de senaste nyheterna. Finns på Google Play och App Store.